Ja, hallå matteelever på vår skola. Det är återigen dags för att titta på lite volymer. Och det ska vi göra på vanligt sätt, men just den här dagen är lite speciell eftersom det är då det 100:e klippet som jag lägger upp, och det känns lite roligt att fira det med en liten 100 här och en liten tut i luren, och dessutom tänker jag fira med en liten Mozartkula efteråt. Det är viktigt att fira. Nu ska vi räkna ut volym utav en cylinder eller en burk eller en tunna som det är i det här fallet, som alltså är en cirkel i botten och gånger en viss höjd. Och cirkelarean här, den kan man ju få ut om man vet diametern, eller snarare radien. Nu har vi fått diametern och då kan vi lätt räkna ut radien här. Radien är ju 30 här då. Och då har jag förberett lite förhandsfusk här så. Och skrivit ut att cirkelarean, den vet vi. Det är radien gånger pi, eller 3,14 då. Och volymen av allt sammans är förstås bottenarean då, eller cirkelarean, gånger höjden. Men nu står det hur många liter rymmer vattentanken. Och då vet vi ju att liter, det är ju samma som kubikdecimeter. Så vi kan till och med skriva det här. Liter då som är kubikdecimeter. Måtten står i centimeter, men vi gör ju om dem till decimeter istället. För då får vi kubikdecimeter när vi räknar ut, och när vi har fått det så har vi fått litrar. Rasande smart. Var får man allt ifrån? Vi börjar cirkelarean, radien gånger pi, och då vet vi att radien nu då är 3 decimeter. Vi till och med skriver det här så vi är noga. Så, vi tar 3 decimeter igen, för det var ju radien gånger radien. Förlåt, då ska det stå decimeter. Jag tror att man blir lite förvirrad när man firar jubileum här. 3 decimeter gånger 3 decimeter gånger 3,14. Och detta är ju då ingenting annat än 3 gånger 3. Det kan vi få räkna ut från början, det är 9. Och gånger sen 3,14. Som då är 28,26. Och vi har 28,26. Och vad är det för någonting? Jo, det är ju förstås kvadratdecimeter. Så. Och det kan vi se där tydligt. Så. Och då vet vi att bottenarean eller cirkelarean, den är 28,26 kvadratdecimeter. Det ska vi sätta in där så småningom. Och för att det är lite trångt här så kan vi sätta då att volymen, vi sätter om det här. Så, bottenarean 28,26 decimeter 2, här var det bättre plats. Den ska vi ta gånger höjden. Höjden i cylindern, om man ställer den på bottenarean här, är ju 9 decimeter då. Hoppas vi inses lätt. Så, och 28,26, de finns kvar här. De tar vi gånger 9. Och ser att detta är 254,34. Vad då för någonting? Jo, kvadratdecimeter gånger decimeter ger mig kubikdecimeter. Och tittar jag tillbaka, kubikdecimeter, det var ju liter. Alltså är detta liter som står här. Så vi kan väl säga att det är ungefär, vi kan nog inte vara noggrannare än möjligtvis 3 siffror, alltså 254 här. 254 liter rymmer den här tunnan. Och ja, en tunna kan säkert rymma runt 250 liter, så det känns ju ganska rimligt. Och därför ska vi säga att vi är nog klara med dagen. Hoppas att det här var till belåtenhet. Nu ska jag ta och käka upp min Mozartkula, och än en gång så firar vi de 100 klippen med ett